Ja, men kära välkommen till Hjälbys Sven här. Jag ska göra en drink, en alkoholfri. Ja, man kan göra den faktiskt med alkohol också. Jag kommer använda mig utav Nosecco. Det är 0% alkohol, men köper den för bolaget. Annars, om man då vill ha det med alkohol i, så köper man då Prosecco. Det var ju någon som frågade om jag inte kunde göra en alkoholfri drink. Ja, varför inte? Nu ska vi göra den på begäran. Mangojuice. Den här hittade jag på ICA. Och ja, en fyra. Ett passande glas med mycket is. Och så var den där Nosecco. Försöka öppna den, brukar alltid vara lite sådär. Och mycket sprutade. Man får liksom inte skaka den sådär. Alltså, vi ska ha någonting att vrida den med en handduk. En helt vanlig kökshandduk rekommenderar jag. Men vi ska först ha väckt den här förseglingen. Så. Och det är lämpligast att hålla flaskan still och skruva på korken samtidigt som man drar. Då händer inga dumheter. Och så fyller vi på. Men jag ska fylla mer, så jag tänker röra lite först med ett sugrör av glas. Så, men där har vi den. Berlini heter den, men låt mig presentera en alkoholfri drink som passar väldigt bra på söndagar. Lika bra på måndag, så vilken dag som helst, festligt tillfälle man då ska sitta bakom ratten och köra. Berlini. Ja, det här var gott, jag lovar er. Ja, men tack för att ni tittar på min kanal. Jag hoppas jag inspirerar att göra en alkoholfri drink eller med alkohol i. Så ses vi i nästa klipp. Får ni ha det. Tja!